Vart just ditt paket är beror lite på. Paketets resa börjar med att vi hämtar det hos avsändaren. Sen sorteras det och transporteras till en terminal nära dig innan det slutligen körs ut till den plats du valt eller till ditt närmaste ombud. Du kan alltid spåra paketet på vår hemsida, men mitt bästa tips är att ladda ner Postnord-appen, för där kan du följa paketets resa hela vägen direkt i telefonen.